Nej då. Ja! Oh my god. Oh! No! Fuck you! Varför ser den ut så där? Let's go. Get the samples, get the samples. Oh. Hey, come on. Yeah, it's nice to threat the more you hang around to find more here. Yeah. You really have to know it. I love the fact that you can go up to bucks and punch them. It's so fucking badass. Ja. Countdown initiated. Stand by for takeoff. Nej, jag dog! Stand by for takeoff. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Ah! Ah! Vad håller du på med? I'm surviving. Oh! Scanning area. Beep, beep, beep. Area cleared. Destroy the bugger hole. Alltså, oh my god, jag fucking kommer. Holy fuck. I'm ready to have sex. Okay. Oh! Haja! Ja! Du har lite folk på dig. Näst. Nej, min bil! Ja, bro. Pyttelite. Vad blir det där i slutet? 1600. En stjärna då? Jo. Va? Gick den ner? Va? Vi får hålla extra utkik på vänstra sidan. Ja då. Som du spånade utanför. Gjorde jag? Åh jävlar. Oj, helvete. Oops. Oj. Ja. Akta, gå till dit! Akta dig. Alex! Min helbom gör resten. Woohoo! Boom! Salam. What the fucking game är där? Han kanske dör av min bomb. Nej! Varför är det så jävla orange? Wow! Yo! What? Han fucking, han bara Jag posar. Michael Jackson, bro. Damn.
Holy shit vad jag flyger! Ja. I need to step up my game. Helvete Okej. vad de skickar grejer på dig! Save refugees. Det blir där nu om du räddar hälsen. Det är så jävla dumt. Man ska aldrig fråga saker. Men vad fan i helvete! Brorsan droppar hela deras jävla armé på mig!